Nu när du har primatsprutan är du redo att börja spruta. Kontrollera att du använder ett material som inte är brandfarligt. Om du har dual speed eller variable speed modellerna ska du alltid börja med den lägsta hastighetsinställningen och arbeta dig uppåt. Peka på en bit kartong och tryck på avtryckaren för att testa sprutmönstret. När du tittar på mönstret kan du behöva justera några saker för att få det att stämma. Övning ger färdighet. Detta mönster kallas för svans. Det är inte ett önskat mönster och det uppstår vanligtvis när trycket är för lågt inställt. Om du har en modell med hastighetsinställning kan du skruva upp hastigheten. Det kan också vara ett tecken på att spetsen är sliten. Färg sliter på spetsar över tid. Så om det inte hjälper att justera trycket kan det vara dags att byta ut spetsen. Du bör försöka hålla dig ungefär 12 tum från ytan. Gör ditt bästa för att titta på detta medan du sprutar. Men om du svänger några centimeter åt något håll kommer du fortfarande att få en bra finish. Överlappa alltid varje pass med ungefär 50%. Jag kan se att dessa två finishar är för snabba och för långsamma. Håll en jämn takt som ger en bra färgteckning. Återigen, överlappa varje pass med ungefär 50%. Detta ger dig den bästa finishen. Beroende på ditt projekt kan du rotera sprutmunstycket till ett vertikalt eller horisontellt läge. Väggar sprutas i allmänhet bäst horisontellt, medan dörrar och andra höga ytor kan sprutas vertikalt. I slutändan, om du får bra täckning och känner dig bekväm, spruta på det sätt du föredrar.